Simon, Sveriges mest ofrivilliga politiker. Du är kommunalråd. Jag är skjutjärnsjournalist. Absolut. Snabb fråga bara. Vem vill du se i Let's Dance? Ett uppdrag som visar sig vara en utmaning. Politiker hamnar alltid i konflikter. Typiskt politiker, va? Lyssna inte på vanligt folk. Ung jävel. Möt Simon och hans vänner i en ny komediserie. Håll hårt i pubertetsprungen, för nu ligger du jävligt risigt till. Småstaden. Premiär 27 augusti i TV4.